And we have arrived at the studio. Somewhere around here. Oh, there it is. Somewhere. As you can see, I totally don't get it. It's not working. The Xbox isn't working. It won't be working. The Xbox is working, but the TV is not working. Okay, the Xbox is working, but the TV is not working. The TV is working too, but it's the connection problem between the Xbox and the TV. They don't like each other. No, they're sworn enemies. It's because they had sex a few weeks back, and the now they can't. Forgot to call and yeah, kind of pissed, so. That's that sucks. So what to do? What to do? Tomorrow they'll be okay with each other, though. They'll have a new connection then. I bought real food, but frozen. And this is kind of cold. I'm gonna take this off. No signal! Ah! Fotchisel? Du vet. Fotchisel? Han ville inte. De sa att jag skulle gå ut därifrån, va? Han ville inte bli filmad. Åh, nej. Vad säger vi om det? Fuck that shit. Fuck that shit. Går du? Nu går vi. Man måste gå upp för en trappa för att komma ut. What? Titta, direkt högt upp, eller vad säger du, Robin? Wow. Och här sover vi. När vi spelar in våran EP. Titta, här nere är de små pojkarna. Hallå, vi måste faktiskt visa vad vi har i kylen. Så nu är det creeps. Ja, visa frysen. Visa frysen. Så. Nu respect. Och det här är vad vi har i våran frys. Burger King. Cola. Pizza, cola, köttbullar, mer cola. Och köttbullar och risifrutti. Och bravos. Det är, och nudlar. Det behöver man alltid. Det behöver man alltid. Bravos. Och så har vi nular. Ja. Ja, så och så har vi Adam. Så har vi mig. Så har vi Adam. Ja. Han är så söt. Han är så söt. Vad har vi i frysen? Har vi någonting i frysen? Jag tror inte det. Jag ser inte vad vi har där. Jag har ballerina. Vill du ha ballerina, liksom? Ja, tack. Skulle du få det? Säg någonting fint i kameran, Robin. Vill Robin också ha ett ballerinakex? Jag vill ha ett ballerinakex. Då får du det. Jag fick ett ballerinakex. Alla får egna ballerinakex. Nu är man hej! Okej, vad har vi framför oss nu då? Innan... Är det något mer vi ska göra?
Slask på fyran. Slask på fyran. Jag ska gå igenom intro lite och lägga till lite roliga saker på. Ja, fan. Kom din. Ba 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 ba